Han föddes i Olshammar sommaren 1950 i ett samhälle utanför Askersund. Han växte upp på Olshammarsgården vid Heliga Birgitta kyrkan hos sin farfar Fredrik och sin farmor Anna. This is my life. This holiday, dream leather. Leather from GQ Leathers. For years, Benny Orman, the leather man, has been dreaming and creating with leather. From Sweden, Benny brings a unique and one-of-a-kind talent to Norrplatte by creating custom leather apparel and motorcycle accessories. But it doesn't stop there. Benny can take old leather and make it new with alterations. Mina tankar ikväll. Livet var nog inte som jag tänkt mig som liten. Det har gått så fort. Men de otroliga händelserna som skapat den jag är idag ångrar jag inte en sekund. Mina rötter har försvunnit i skuggorna av det förflutna. Min moder och min fader kom till himlen utan jag lärt känna dem. Skulle vilja veta varför. I alla fall så älskar jag livet så länge det ska vara. När Bennys mamma omkom i en tragisk olycka flyttade Benny till sin farmor Anna och farfar Fredrik på Olshammarsgården. På ena väggen, i entrén till Olshammarsgården, finns gamla fotografier på personer som arbetat och verkat i Olshammar. Många med namnet Örman. Som barn hände det att Benny guidade turister som var på besök när farfar Fredrik eller någon annan vuxen inte hade tid. Här ser vi dörrfodret där Heidenstam och andra familjemedlemmar mätte längdutvecklingen. Så gjorde även Benny under sin uppväxt. Ibland händer att Benny läste dikten Ensamhetens tankar. Det var en dikt som han hade lärt sig utan till. Jag längtar hem sedan 8 långa år. I själva sömnen har jag längtan känt. Jag längtar hem.
Jag längtar var jag går, men ej till människor. Jag längtar marken, jag längtar stenarna där barn jag lekt.